Vid till exempel bärplockning är möten med stora rovdjur ytterst sällsynta. Men rör vi oss tyst blir djuren inte förvarnade och en björn som överraskas kan naturligtvis bli irriterad. Ja, hej. Hej då, hej du. Hej då, hej. Jag är lugnt nu. Ja då, hej då. Den här gången, och de flesta andra, går det bra. Men man kan aldrig ge garantin.